Han är över, flytta huvudet! Okej, okej! Har vi tala, har vi tala! Ja, det är bra gubbar! Bra matchen och en. Martin? Bara gå. Bra Martin! Ja, det är bra! Jävligt bra anfall! Fyll upp, fyll upp! Akira! Kom igen! Gå Martin, gå! Lyft upp, lyft upp! Japp! Bra, ta med den! Ja, det är bra! Gör de alternativ, killar! Ja, det är bra! Simon! Framåt till på bollen! Gå in och vinn den! Mattias, Vigge! Ja, Jeppe! Ja! Vigge! Aldrig gubbar, aldrig! En tar sig dit! Och Jocke! Kom igen! Ja, Joel, bara gå! Ah, Sunjo, bra jobbet! Jocke, gå! Bra, Macke! Upp! Håll på det, bara kom Emil, bara kom! Följ med! Alle! Bra, Alle! In i boxen! Kom in, gubbar! Fy fan! Du är helt ensam! Och Anton! Nej, häng nu! Nej! Ska ni lära mig nu eller? Nej. Jag tror jag inte. Och Simon! Bra gubbar! Gå över, gå över lite. Gubbar, gubbar! Tryck med Simon, tryck med! Nej, ja, ja. Åh, ja, det är bra! Kom on, CB, speker! Åh, Tim! Vilket jag inte har! Det är fan! Ja, ja, ja! Rejält här nu, killar!